Matteo packar disken av Learn Swedish with Short Stories. Om du gillar videon, klicka gärna på tummen upp och dela den med familj och vänner. Vi är så tacksamma och glada för ditt stöd. Tack! Efter berättelsen kan du testa dig själv med frågor och svar. Länken till videon med frågor och svar ligger under den här videon i beskrivningen. Och kom ihåg, när du tittar på videon en andra gång blir det lättare att komma ihåg de nya orden och meningarna. Det är vinter. Snön ligger på taken och gatorna. Husen är stora och har många fönster. Inne i husen lyser lampor varmt. Det ser mysigt ut inomhus. Himlen är ljusrosa och blå. Lyser. När något ger ljus. Mysigt. Något som känns varmt, trevligt och bekvämt. Det är fredag den 28 februari. Klockan är 20:06. Matteo är hemma i sitt kök. Han har mörkt lockigt hår och ett stort leende. Hans ögon är bruna och glada. Han tycker om att laga mat. Men nu behöver han packa disken. Packa disken. Lägga in smutsig disk i diskmaskinen. Matteo ställer in tallrikarna. Han har 3 stycken. Han ställer dem på rad. Ställa in. Sätta något på en plats där det ska vara. På rad. I följd. 1 tallrik. 3 tallrikar. Han har några assietter också. En assiett. En liten tallrik. En assiett. 2 assietter. Matteo ställer assieterna bredvid de stora tallrikarna i diskmaskinen. Bredvid. Inte bakom eller framför. Tallrikar. Assietter. Matteo ställer in ett litet glas i diskmaskinen. Han har 2 till. Precis då knackar det på dörren. 1 glas, 3 glas. Anja bor granne med Matteo. Hon har en varm orange halsduk och en ljus tröja. Hej Matteo! Jag hoppas att jag inte stör. Hejsan Anja! Nej. Du stör absolut inte. Du råkar inte ha några bestick att låna ut till mig. Mina är smutsiga. Granne. Bor bredvid. Bestick. Du använder bestick när du äter mat. Det är en kniv, en gaffel och en sked. Matteo svarar snabbt. Självklart. Vad behöver du? Har du en gaffel? Eller förresten, har du 3 gafflar?
Ja, visst. Bra, vilken tur. En gaffel, 3 gafflar. Anja tänker en stund. Får jag låna 3 knivar också? Ja, det går bra. En kniv, 3 knivar. Anja ler. Får jag låna några skedar också? Ja, vad behöver du? En stor sked och 3 små skedar, tack. Varsågod. Ordet liten ändras när saken är i plural, alltså flera saker. Exempelvis, en liten sked men 3 små skedar. En stor sked, en liten sked. 3 små skedar. Anja ler varmt. Åh, tack snälla. Du får tillbaka allt imorgon. Det blir bra, svarar Matteo. Vi ses, säger Anja. Ja, hej då. Matteo ler för sig själv när han ställer in ett litet glas och ett stort glas i diskmaskinen. Han gillar Anja. Gillar. Tycker om. Ett litet glas, ett stort glas. Det är kväll. Det snöar lätt och gatan är lugn. Matteo sätter sig i fåtöljen och lutar sig tillbaka. Han ler när han tänker på att Anja kommer tillbaka imorgon. Tack för att du tittade. Kom ihåg att klicka på länken här nere under videon i beskrivningen.